En dödslista sprids just nu på sociala medier. Listan innehåller namn på personer som påstås vara näst på tur att dödas i gängkriget. I listan, som enligt källor tros vara spridd av allierade till den så kallade kurdiska räven, kan man läsa 41 namn, adresser och lägenhetsnummer. Det står även plusfamilj på flera av namnen. Nu har flera av personerna på listan flyttat från sina hem och polisen har span på ett flertal av adresserna. Enligt uppgifter som Aftonbladet tagit del av tar både polis och personerna vars namn finns på listan den seriöst. Men vem som ligger bakom den och exakt hur seriös den är oklart. Flera av personerna på listan har vaga kopplingar till gängkriminella aktörer men är själva inte involverade i gängkriget. Det handlar om gamla flickvänner, släktingar eller att de råkar känna någon inom de kriminella kretsarna. På listan finns dock namn som inte har några kopplingar alls. Nu har flera av personerna som finns på listan flytt sina hem, vilket i sin tur ökar riskerna ytterligare för så kallade felskjutningar, säger en källa till Aftonbladet. Jag kontaktade polisen och frågade om de har kännedom om den här dödslistan och hur de arbetar för att skydda personerna på den. Polisen vill inte kommentera den specifika listan men påtalar att de har kännedom om att ett flertal olika personer riskerar att utsättas och att de löpande ser över hur de ska prioritera sina resurser för att kunna närvara på platser som är möjliga mål. Polisen säger också att de bedriver ett underrättelsearbete för att kartlägga personer som riskerar att utsättas och har ett aktivt arbete inom brottsoffer- och personsäkerhetsverksamheten med de personer som har en konkret hotbild mot sig.